Välkomna idag. Nej. Får jag titta där? Ja, där. Okej. Här är Ellen Pontera. Gäst. Nej, jag tittar på fel ställe. Så. Okej. Välkommen Ellen till världens minsta kulturhus. Tack så mycket. Och vi ses idag för att Ellen ska sjunga en jättefin flamenco. Heter det så? En jättefin flamenco, säger man så? Flamenco-sång. En jättefin flamenco-sång. Och vi ska planera vårt projekt som börjar i... mitten på oktober, tror jag. Mitten på oktober. Och det kommer handla om människans röster. Ja, det kan jag. Som tröster. Vi ska göra. Okej, och vi kommer i alla fall turnera med världens minsta kulturhus. Och man får vara med sina röster, man får vara med sina sinnen. Och det blir väldigt spännande. Yes. Por ver si con mi presencia soleale mi dolor. Por ver si con mi presencia te adolece. Du trycker på den röda knappen och stannar inspelningen. Åh, oj, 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 thank you. Yeah.